Hej! Idag ska jag visa hur du kan skapa ett 3D-objekt i After Effects. När du öppnar programmet så kommer du till den här startsidan där du kan välja att skapa en ny komposition, vilket är det vi ska göra. Här kan du sätta in massa inställningar, till exempel vad det ska heta. Du kan välja 3D-objekt. Och hur stort det ska vara, även bakgrundsfärg och så vidare. Det viktiga här är att du går till 3D-renderer och väljer vilken du vill ha. Cinema 4D funkar väldigt bra, så den skulle jag fortsätta använda. Den är egentligen ett eget program, men som nu ingår ungefär en light-version i After Effects, vilket är väldigt nice. Och då trycker du på OK för att godkänna alla inställningar. Här ser du då din komposition. Och det första du måste göra är att skapa ett lager, layer. Och det kan du göra här uppe genom att trycka på layer och new, och sen skulle jag välja shape layer. Då ser du att du dyker upp en shape layer här nere. Då har du två val. Antingen kan du trycka på den här lilla saken för att göra det till ett 3D-lager. Då ser du att det kommer upp de här pilarna. Eller så kan du börja genom att göra en form, till exempel rektangel här genom att trycka där, eller genom shortcuts. Och så har du en rektangel. För att göra den här 3D så vänsterklickar du och så trycker du på 3D layer. Det är ju samma sak som att trycka här egentligen. Det viktiga här är det som heter Geometry Options. Om du följer ner den så är det att det finns något som heter Extrusion Depth. Det här är det som gör att den ser ut att vara 3D. För att visa det tydligare så ska jag rotera elementet lite. Och här, om jag drar i Extrusion Depth så ser ni att den får en dimension helt plötsligt. Och där har du ditt 3D-objekt som du kan manipulera lite hur du vill och lägga på massa fler effekter. Och här uppe kan du välja färg på det liksom. Om du kanske vill ha en vit med en liten mörkgrå skugga. Det var så lätt att göra en 3D-objekt.